Mitt sista stopp är hos Marie-Louise och André. Två av årets bönder som hittade kärleken i varandra. Och det innan breven ens hade hunnit komma. Sist jag var där så lovade André mig ett frieri innan sommaren var slut. Hej! Hej! Hey. Jag ska börja med. Hej! Jag börjar med dig. Hej! Hey. Hur mår du? Bra. Hej! Hey. Den här gången hittar jag tillsammans. Ja. Det som det ska vara nu. Ja. Ja. Nu är det precis som det ska vara. Men då har du flyttat hit. Jajamän. Nu bor man här på heltid. Och det går bra, ni är fortfarande kära och vänner. Och... Ja. Nej, men det är så roligt. Grattis då, sambo. Tack så mycket. Känslorna sen vi träffades första gången har bara blivit starkare och kärleken växer hela tiden. Det känns som jag har hittat hem. Förskling. Jaha, och hur är sambolivet då, André? Nej, det är underbart. Ja. Ja, det är strålande. Ja, men för det är ju ett stort steg att ta, att flytta ihop. Ja, men ändå var det ju självklart. Ja. Man måste ju köra på när det känns så bra. Ja, nej men verkligen. Man kan ju inte tveka eller titta åt sidan då. Ja. Har du upptäckt några nya sidor som är på plus- och minuskontot då? Det gör man väl alltid. Ja, som vadå? Alltså, ju mer man är tillsammans, ju mer upplever man ju. Ja. På gott och ont. Det finns alltid något negativt med alla. Det gäller bara att man har fler plussidor än minussidor. Men nu är plussidan så här stor. Ja. Så det, och minussidan? Det, ja, den... ja. Men alltså, tänk på vad fort det har gått. I våras så var ni två singelbönder som ville söka kärleken i Bonde söker fru. Och nu sitter ni här och har flyttat ihop. Mm. Tänker du på det någon gång? Alltså, hur fantastiskt det faktiskt är? Jo, men det är. Tänker man ju ofta. Att det är ju mitt livs resa. Ja. Och detta året kommer man ju aldrig glömma. Och sen att man... Och jag ska se till att du inte glömmer nästa heller. Nej. Att jag fick drömprinsen. Att han sitter här på riktigt. Det som hände när André och jag möttes, det var ju något alldeles speciellt. Och sen fanns det ingen återvändo. Och vad händer framöver då? Vad har ni för planer? Ska vi fria innan serien börjar? Aha. Satt du här och sa i ladan sitt. Ja, förlovningsringen sitter. Förlovningsringen sitter? Var sitter den? Inte än. Nej, men... Den sitter definitivt när programmet sänds. Det är fantastiskt. Hör du allt? Nej, jag hörde inte. Ja, just blev det. Ingen med dig inte? Nej. Han lurades. Eller ska han kolla mig på hals? Bara så man måste ju kolla lite hur hon är liksom. Ja, känna efter, testa lite samboliv och sånt. Då. Och ta lite tag i det, för du vill göra det själv. Då. Ja. Älskling. Den sak jag vill säga till dig. Nej. Jag har en sak här i fickan som jag vet gärna vill att du öppnar åt. Oss. Du är gullig. Hade du gömt den i fickan? Mm. Jag älskar dig nu. Ännu mer. Gud, nu börjar jag gråta. Kolla. Fin. När han gick ner på knä så tänkte jag bara, herregud, vad gör? Och sen förstod du att det... Det var allvar. Vill du gifta dig med mig? Ja, det vill jag. Hon ville. Det gick väldigt bra. Åh, gud. Vad oh, fantastiskt. Men få se. Det är sådana påfärger. Nej, men vi satte dem upp och ner. Ser du det, älskling? Det spelar ingen roll. Det är rätt fingrar. Jag har varit alldeles som skakig. Ja, jag var skakig hela dagen. Ja, det förstår jag. Va? Ringen bränner i fickan och du tänker bara när kommer läget? Vilken härlig dag det blir. Ja.
Nu fryser inte jag längre. Nej. Men nu ska du bli gift, Marie-Louise. Hur allvar? Nu får du den där hästdroskan. Och... ja. Vad härligt. Jag älskar André. Såklart jag gör. Hej då. Hej då. Jävligt fantastiskt. Tack. Hör av mig med detaljer på bröllopet. Ja. Kommer.